Det kommer bli väldigt problematiskt för sjukvården, för omsorgsverksamheter, för att klara av att finansiera skolan och för inte minst äldreomsorgen. Om man gör så eller genomför sådana förslag som man nu försöker göra här genom att kalla deltidsanställningar för heltid, genom att införa 6 timmars arbetsdag som heltid istället för att driva en klok politik som handlar om att vi människor arbetar mer. Fler människor i jobb som också arbetar längre upp i åren. För det är egentligen det enda sättet och det absolut säkraste sättet hur vi ska klara av att kvalitetsutveckla och säkra välfärden också för framtiden.